Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. 2 har lämnat fältet. Galopp för 6 Tarzan Adri. 2 Cool Kind of Crazed öppnar bra. Mitt i banan kommer också 7 Dynamite Honan och längre ut nummer 8 Beat'em. Där också 3 Garçon Above. 2 Cool Kind of Crazed leder med 7 Dynamite Honan på utsidan via tredje spår nummer 8 Beat'em. 4 häst i 3 Garçon Above. Sedan följer 1 Fara Ondon Vän, 9 Mr. Finnsson och utvändigt där storfavoriten nummer 5 Sidan Griff. 2 Cool Kind of Crazed i ledningen öppnar första 500 efter en 10. Fram då via tredje spår nummer 3 Garçon Above. I fjärde spår kommer 5 Sidan Griff. Sista varvet börjar med 2 Cool Kind of Crazed i ledning. Utvändigt finns 3 Garçon Above. Där bakom nu nummer 5 Sidan Griff. Grygg på ledaren nummer 7 Dynamite Tonline. Femte hästen nummer 8 Beat'em. Och ut på sista bortre långsidan fortsätter då storfavoriten 5 Sidan Griff via tredje spår. 2 Cool Kind of Crazed, 3 Garçon Above och längre ut nummer 5 Sidan Griff. Samtidigt så når hästarna 1000 meter på 1.11,2. 3 Garçon Above har tagit över med 5 Sidan Griff utvändigt. Fram nummer 10 Mr. Big Yankee och 11 Victor Helleberg. Men där framme så har nummer 5 Sidan Griff satt press på nummer 3 Garçon Above. Är på väg att ta över här när hästarna har 350 meter kvar. Som tredje häst följer nummer 10 Mr. Big Yankee. In på upploppet. Nummer 5 Sidan Griff med litet grepp då. Här kommer 10 Mr. Big Yankee. 5 Sidan Griff leder. Här kommer 10 Mr. Big Yankee och tar över. Nummer 10 Mr. Big Yankee före 5 Sidan Griff. 3 Garçon Above. 3 Garçon Above försöker komma tillbaka invändigt. 3 Garçon Above eller nummer 10 Mr. Big Yankee. Hårt i mål! V86 inleds med ett synligen häftigt lopp och med en dunderskräll också. 40-åtsaren Mr. Big Yankee i första mål i en stenhård slutstrid med Peter Ingves i sulken. Och tränare Mats Rånlund står här och ja, vad trodde du om det här loppet innan? Ja, jag blev ingen glad när han fick spår 10 för att jag hade ju känt på ett banjobb och sen har han ju gått hemma i sanden och det banjobbet var jag rätt så nöjd med, men när han fick spår 10 så grusade det lite grann förhoppningarna. Men det blev rätt bra ändå det här. Ja, de körde ju där framme så att det löste sig ju trots det. En häst som du inte haft så länge i träning? Nej, men det kändes att det var rätt sort och det, så att jag tror ju att han ska kunna hävda sig ett tag. Det såg vi ju idag. Ja, precis. Grattis. Tack. Mats Rånlund alltså som tränar storskrällen här i V86-inledningen. Mr. Big Yankee. Segerkusken är på väg också. Här kommer Peter Ingves. Det var ju riktigt tufft i mål. Men Peter var först. Grattis. Tack. Vad säger du om det här loppet? Ja, upploppet tänkte du så. Ja, allmänt loppet, racet. Ja, det var ju... Han, Gucciadore, fick ju jobbigt där ute och det var ju rätt så bra fart hela vägen. Och jag var ju nöjd sen att vi fick lägga in attacken där på långsidan. Men sen var ju helt säker att jag vinner hur lätt som helst. Men 100 kvar, då fick han ju längtan till sina andra kompisar och det blev ju hårt i mål. Men det var bra han gick sista 6-700 när du gav han en matchorder. Ja, det måste man säga. Och vi sa just Mats och jag när vi såg på hästen. Mats har inte haft den så länge än, men att det är en fin sort på hästen och ja, rejäl. Du hade väl järnkoll på Johan där invändigt? Nej, det kan jag nog inte säga. Utan Johan grattade mig direkt, men jag sa att jag var jätteosäker faktiskt. Bra början här på V86. Det ser spännande ut med Cashback Bliner där bland annat. Ja, det blir intressant att få köra på 3000 meter om nu står vi långt bak där, men hoppas det blir lite fart i loppet så kanske vi kan komma till slut. Grattis där, Peter. Tusen tack. Och Mats Rånlund när Mr. Big Yankee skräller i V86-1.